Och inte vet vi varför. Ja. Nej, förresten. Precis på samma sätt. Bokstavligen likadant. Bara nästa föreställning. Så att säga. Mm. Ja. Ja, så där skulle jag kunna ordna det själv om det hade berott på mig. Lite komiskt, va? Är det inte det? Ja, men det där har man ju hört förut. Det är ingenting nytt. Du tror väl inte att det är du som har hittat på det, inte? Ja, men tror du verkligen att människan skulle kunna finna på en konstruktion, en universell konstruktion, skapa en modell, så att säga, av den absoluta lagen, den absoluta sanningen? Det skulle ju vara att skapa ett nytt universum, att bli demiurg. Ja, det tycks verkligen tro på din dvärg, på ditt löjliga kretslopp. Ja. Ibland så tror jag. Förstår du? Och om jag verkligen tror. Mm. Så blir det så. Tron att det där är det givet. Och det skall eder ske så. Men nu tror jag att jag ska ge mig väg hem för att det är snart kväll. Jag måste hitta på en present. Nej, det behöver du inte. Ja, det är en riktig högtidsdag. Lövröst telegram. Au revoir. Va? Vad är det nu du muttrar om? Du vet att i begynnelsen var